Ja, Andreas, välkommen till Djurgården. Skönt att se ytterligare Djurgården i det här laget. Ja, tack så mycket. Det känns jättebra. Hur kommer det sig det här? Jag blev utköpt från Frölunda i torsdags och Timmy Pettersson är skadad här, så att, det är en ganska bra lösning både för mig och för Djurgården, tror jag. Men till att börja med en korttidslösning? Ja, det är som det ser ut nu och det är bara att köra på. Vad tror du att du kan tillföra? Det är väl passningsspel och powerplay och offensiva spelet då. Din brorsa är lyrisk och var tillbaka i Stockholm. Har du samma funderingar? Ja, jag kom hit igår natt nästan, så att, jag har inte hunnit se stan igen så mycket. Men det är jättekul att vara tillbaka i Stockholm och verkligen få testa på att spela Djurgården. Det är en dröm. Men du, det är lite kort om tid nu, för det är match redan imorgon. Hur har det sett ut med träning för dig? Jag har ju tränat själv då. Det har varit lite svårt att komma upp i matchtempo såklart, men jag ska nog inte spela imorgon i alla fall och jag vill debut på torsdag som det ser ut nu. Ja, i alla fall jättekul att ha det här. Tack så mycket.